Men här är det kanske i vad står i att det är Holta som en norr. Och nu ser det ut att det är inte som nummer 2. Alla är där Rökeren. Här är det stan och stan. Och så är det Tampar nummer 4. Heikor nummer 5. Och så kommer Astrid fast och genom närmast in under landet och jag såg inte nummer men nu kommer han till bara om avsigna. Men här var nog inte negativa så jag tog det där ta festen och inte var nummer 2. Vad kan man göra lite? Så man kan skälta och här verkligen